5, 3, 2, 1, start. Grön 50, vänster 1 i vägskäl, till höger 4 plus 80. Håll vänster över krön till höger 3 plus, upp till vänster 3, 60. Vänster 5 öppnar lång och nyper 4 plus, 120. Kort höger 6. Till håll mitten över krön 60. Höger 5 minus över krön sten inner. Öppnar halvlång och nyper 4 plus. Vänster 4 minus. Krön 60. Vänster 3 plus här 30. Så har du litet krön höger 3 plus. 40 över litet krön kort höger 5 minus. Till vänster 6. Ner 80. Höger 4 60. Vänster 4 minus håll in över krön 60. Höger 4 minus 50, pass upp kort vänster 5, i H0 höger i vägskäl, öppnar och nyper, i H0 höger, öppnar och nyper, 60. Höger 3 minus, 60, sen vänster 3 minus, 30. Höger 4, nyper något. Höger 4 minus, krön 40, vänster 4 plus 60, vänster 5 minus, till höger 5 minus 50, krön 40, vänster 5 över krön 100, håll i kort höger 4 plus över lyft, varning 40, vänster 6 över krön 30, sen vänster 3 plus över krön 40, höger 4 plus. Ner och upp 100. Höger 6 över krön nyper. Ner över krön 60. Höger 4 plus. Till vänster 6 över krön 80. Kort vänster 6 120. Vänster 3 minus 60. Höger 4 minus 500. Och lyft. Behus. 100, lyft i vänster 4 plus, 150. Ja. Passa upp, vänster 1 i vägskäl, trångt, sten ytter, 120. Vänster, höger 5 minus över krön 60. Och 400 över 3 krön. Efter den här 80 meter, vänster 4 plus, nyper, sten ytter. Till höger 3 plus, 60. Mål 150.